When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better. When I look at what I've done, now that we're apart, when I look. Hallå upp er och vi är alltid välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas allt är jättebra med där ute. Med mig är det relativt okej. Idag är det onsdag den 29, va? 29 januari är det redan, ja. Klockan är strax efter 8, 8:05 tror jag. Och jag har precis varit och gett frulle till checkan som fick i hela huvudet. Yeah. Och sen så ska jag gå och ta hörpåsar där. Och gå ut och börja med att fora mina hästar som går där ute. För att skylet är färdigt. Yippie. Jag tänker att jag ska gå igenom frulle och sen ska jag visa er skylet lite. Jag har ju visat något innan på YouTube. Jag kommer själv inte ihåg, jag ska vara ärlig. Jag har kanske visat på Instagram bara, jag vet inte. Men för er som följer mig på Instagram och Facebook så har ni säkert sett en del. Men jag tänker att jag ska visa det här också. För nu är vi äntligen färdiga. Vi är färdiga med skylet och alla hästarna går ute. Och de går in i skylet utan problem. Vi har kylred och jag ska visa sen. Vi har inte satt upp hela. Men vi ska öka, jag tänkte att jag ska öka lite idag igen med några till sektioner. Så det blir lite mer och lite mer. Men vi börjar med att plocka eller gå ut med höet och så får ni hänga med och kolla lite. Nej, hallå! Nu är det världens liv där, för höet kommer och sätta er kung på stället den skimmen, ja? Så arg, så sur. Vad har du nu hittat på? Hej Brille! Hjärtat. Är det gott? Hej, det gott? Jag säger att det är arg. Ja. Så att det är så aggressiv här. Jag har inte riktigt räknat på den. Springer under och attackerar mellan alltihopa. Ja, du är lite syris. Är du? Det är jättefint väder, men shit vad kallt, vet jag inte på möss eller vantar. Tänkte jag slå ut och fora lite snabbt. Ni kan se där hur det ser ut. Tyvärr är det så att vi har sjuk lera här. Jag har berättat i en annan vlogg, tror jag. Vi ska ju göra vid marken här. Men jag släppte ut dem här nu, men tyvärr så blev det ju så. Det bara regnar. Så nu ser det ut som kriget här inne, men tanken är att vi ska försöka lösa marken här också, så vi kommer att lägga upp bärlager och grejer och så. Men tyvärr så har vi ingen egen traktor liksom. Vi har bott här nu i 13 år i år och vi har ju fortfarande ingen traktor, så problemet är att ja, det är rätt så jobbigt varje gång man ska göra något själv. Man ska låna traktor, köra hämta traktor och köra hem den. Men den som väntar på något gott väntar aldrig för länge, säger de. Men nu håller jag på och ska fylla vatten till de här. En tunna var utsparkade och en hällde jag ut och fyller på nytt. Men jag fyller vatten här nu så får ni käka lugn och ro. Sen ska jag gå in och mocka. Saken är också så att jag skulle sätta en handbal inne i en av boxarna. Och så tänkte jag att så kan jag strö med det. Men handbollen vi köpte var så stora så det tar typ liksom, det var nästan 1,80 av halva boxen. Så att jag kände att jag får springa ut. Men jag kan säga igår när jag mockade sånt, jag fyllde halm. Och kontan, de har stått här förrgår, släppte ut dem. Så att de har stått där en dag till. Alltså jag skojar inte, de har käkat upp halmen. Det var nästan bara gödsel kvar alltså. Och jag hade rätt mycket problem att köra med kärror här i det här, så att jag kommer att gå och plocka på mig gummistövlar idag när jag gör det. Så att jag kan åka ut och fylla på med halm rejält sen. Men jag går in och hämtar mössa och väntar, för att jag känner knappt mina fingrar nu här när jag håller kameran. Så
son. Nu står jag i köksträdgården. Jag tänkte att medan de äter lite ute hästarna skulle jag passa på och köra och fylla upp lite gödsel i mina pallkragar här, eller de här odlingslådorna. Den här byggde jag upp, ni sa den lägre. Jag byggde upp den redan förra året. Jag snickade upp den. Jag tror ni har sett den, ni som följer mig. Och nu ska jag fylla den med ända upp ju. Så den planen att jag ska höja upp den här också och den. Så jag har två baljor till jag ska höja upp och fylla gödsel allihopa. Det är inte lite körande, så jag har redan kört 4 kärror. Och det känns som att jag får köra 4 stycken till. Man var inte varm här. Då blev jag varm och tog på mössa, var inte här. Nu fryser inte längre kan jag säga. Jag tänker att jag ska pausa lite grann nu, för jag bara blir lite halvt trött här, lite hungrig. Så jag tror jag ska gå in och käka någonting, något litet, innan jag går ut och börjar ta tag i lösstiften och mockar och lite sånt, så det är gjort för idag. Hej Kontan och Brille! Är ni sötisa, Brille? Hej! Och du kan knappt hälsa ju då, uppe är det högt. Ja. Är du sur? Okej, hej hej. Hej på er. Ursäkta att det låter i bakgrunden. Det är bara min maskin som skummar mjölk. Jag har precis kommit in och ska göra mig kaffe latte för att jag är helt slut alltså. Jag har varit ute där och mockat dem. Men alltså, jag har ju egentligen pellets, alltså strö i boxarna, sågspån. Och jag har ju haft halm något då ju. Och nu köpte jag halm för att jag skulle ha halm i uteboxarna. Men alltså jag ska ärligt säga att jag har börjat tänka om här nu. För att alltså på ett dygn när jag ska komma ut, jag mockar varje dag nu. Så har de alltså ätit upp all halm. Och det är bara gödsel kvar. Och det är ett helskott att köra just när det är sån lehav, och jag visar er där. Ut och in med kärrorna. Och Zäta är riktigt bitchig ute. Han pressar Brille och Konta så de springer. Så att nu håller de på att springa ner mig där ute. Ja, det är inte hela världen. Men sen kommer jag med hela, jag kör sån här 4 stycken skitstor, den här gröna skottkärr med halm. Och alltså jag kör in den i boxen. Först håller på att bli nersprungen. Och sen så hinner jag knappt in i boxen. Från Brille springer rakt in, ska käka halmen och välter hela skottkärren nästan in i mig alltså. Oh, så jag ringde faktiskt inte ner till Välåka, vi har en sån lantmannaffär nu. För jag funderar på ärligt talat att lägga riktigt torvbädd alltså. För torvbädd är ju, alltså det är dyrare strö, men det är rätt så bra. Alltså det blir som lite mer bädd. Jag tänker, jag vet många kompisar hade förr och för länge sedan är ju just uteboxarna. Så jag känner nog att jag ska köra ner och köpa 4 stycken torvströ, 2 i varje. Och så blir, för den blir lite mer kompaktare, lite mer bäddaktig. Så man kan gå ut och mocka normalt tollarna där inne. Och sen så kommer de få, ja, rätt så mycket halm ändå. Så får de blanda hö och äta hö och halm. Det är ju bara bra att de äter halm för magen nu när de står lite mer. Jag ska inte säga att de står, för att de springer som galningar i de här små rastdagarna där ute. Som Zäta håller på där ute. Så till och med nu får inte ens värre snart. Han är helt crazy. Jag tänker att jag ska prova det istället. För att i och med att vi inte kunde sätta balen inne. Jag hade tänkt sätta balen som jag sa innan in i boxen. För då hade man ändå kunnat slänga över till andra boxen. Och haft lättare strö. Och de hade själv kunnat dra ut lite. Men eftersom den var så stor så tog den så mycket plats. Och nu står den uppe på logen. Eller uppe på loftet. Men jag känner väl inte att det är hela. Det är inte hela varmt att jag måste köra ut med de här kärrorna. Men det blir så mycket jobb när de bråkar. Attackerar en. Plus det är lera. Och de käkar upp allting på ett dygn. Så jag kommer att köra ner nu strax här. Jag ska bara göra vi checka lite. Han är lindad, så jag ska ta av lindor lite sånt. Fixa hans box och sånt. Och sen kommer jag fasken köra ner och köpa torv alltså. Jag kör ner och köper 4 torv. Och så går jag ut och strör det. Och så får det bli därefter. Så kan man bara köpa någon torv då och sen och fylla upp liksom. För i och med att den håller ju liksom, i och med att den blir kompaktare, så tänker jag att den är lite fluffig och rätt så varm. Ja, jag testar det i alla fall. Så får vi se hur det går. Så kan man lättare bara kan gå in och mocka. Ta tollarna och bara ut med det snabbt medan de äter. Och sen så kan man ändå slänga både halm och både halm som extra giva, hö emellan och allting. De verkar tycka om halmen sjukt mycket. De springer efter mig när jag kommer halmen. Lika mycket som det hör, fast de redan har ätit en hel högiva. Ja.
Jag ska sluta klaga. Jag ska ta lite kaffe. Och sen gå ut och fixa stallet med kikibäckan i alla fall. Fixa. Och jag ska sopa alla stallgången för det är halm överallt. Yes. Nu har jag tagit ut Checky i gången. Jag ska ta av han lindorna och borsta av täcket lite. Och så ska han få sitt utetäcke som ligger där på golvet innan han går ut. Och vi har köpt en ny, eller jag har köpt en ny grimma till honom. En sån fluff, brun, som gick skön. Just den är söd, Checky. Så man kan ha gången lite mjukis nu. Men jag ska rykta av honom och så lite huvudet sånt. Det är helt skitigt här. Har du fått hej hela millet? Ja. Det är lite nackdelen när man har hö, alltså i luckor som man slänger ner. För att, ja, han brukar ändå flytta sig. Men de står ju ofta och får tyvärr allt hö, de här småbitarna och höet mitt i manen och i pannluggen och överallt om man inte vill ha det. Jag tänkte precis på det. Amelie var tävla i helgen som gick förresten på söndagen. Hon tävlade en lätt B. Hon fick ett ner på tvåan redan i grunden. Jag vet inte riktigt varför faktiskt, för han kom rätt så bra på avstånd. Men det är mot utgången och står där gattet, så jag vet inte om han har fokuserat på någonting annat. Jag vet inte. Men jag tänker att jag kan... visa den för er här så får ni se rundan här nu. Då står jag inne i salkammaren en sväng. Jag är klar med checkmate och allt det han är ute och sånt. Så jag tänker att jag ska... jag ska linda upp lindorna nu här. Och sen tror jag att jag ska gå igen här nu. Jag ska packa lunchet till checkmate. För de andra fick ju halm och massor som jag sa. Så jag tänker att han ska få lite lunchet nu innan jag sticker ner till... Vallåka och fixa det här med torven. Jag tänker att jag måste göra det nu alltså idag. När jag inte är på jobbet för att... ja. Se om jag kan lösa det. Amelie hon kommer och rider efter skolan idag förresten. Om det är någon som undrar så... hon kommer... efter skolan ska rida vanligt ridpass idag där ute. Och jag har inte bestämt mig om jag ska ta ut... och Lina kontan en sväng också. Men jag tänker att Amelie ska få hjälp med att hålla brille i hagen för att de är... alltså de är inte rädda om de där två för 5 öre. De bara springer och alltså ner den. Så jag tänker att det kan vara lite lättare om hon håller han så att jag får ut den andra. Yappidu! That's the plan. So far, so good. Vi får se lite vad jag gör sen när jag är klar med det. Men vi syns snart igen. Alltså kolla här vad jag har tappat halm på vägen ut här alltså. Det här ser ju snyggt ut. Nej. Checky, ska du här? Kom. Kom ja. Ja, en sötis. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jag satt på sönd på den här så jag inte får mig en dänga nu. Här är granrit man inte ens vill ha. Vill du så ha det, Checky? Granrissittan skiter jag i. Mhm. Nu har jag kommit hem med min torv. Jag köpte 4 stycken. 3 stycken där och en i
bilen där. Då ska jag köra ner en och en i skottkärran, tänker jag. Ska jag göra nu. Hur går det, konten? Skäller mamma på dig? Ja, lite grann. Jag håller på här nu och jag kan säga att... de gömmer sig in i skjulet när jag ska fylla torven. Trampar nästan ner mig. Kommer inte ens in med torven. Och går de utanför så är det så att jag ser jävla hål mot dem så att de springer in och gömmer sig igen. Jag börjar seriöst fundera på om man kan gå där så att man beter sig just nu. Det är elak som pockers, kan jag säga. Men i alla fall, jag har fått torv här nu. Nu ligger det kvar hand där en hel del de kan käka. Så jag ska gå och hämta 2 stycken till in till sätta dem också. Så skulle jag behöva lägga upp lite. Hänga upp lite med de här. Men kontan. Måste ni hålla på att bråka hela tiden? Jag ska hänga upp med av de här källredarna. Tänkte jag, så jag vet inte om jag. Alltså de hängdes på ett visst vis. Och det har jag hängt upp. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag ska kolla om jag kan hänga upp det. Nu regnar det. Så nu står jag ju skönt här under i alla fall. Men jag vill bara bli färdig med detta nu, känner. För det är så bökigt i huvudet på mig här. Och bråkigt i tjuret. Det är inte vad som har hänt här. Nu sitter jag inne. Klockan är 10:01 nu. Jag har tagit nästan en timme att fylla på torven, alltså. Jag ska käka lite nu. Lite rester här. Var pommes och kyckling och lite sånt. Men jag tänker att jag ska gå in. Och bara ta det lite lugnt och andas. För att jag känner att... alltså jag har blivit så irriterad här ute vid skjulet. Jag är irriterad på leran, man bara halkar rundor. Alla unghästar bara går rakt in i dig. Du kan liksom inte bara gå ut, fylla lite torv och göra det. Alltså, kände jag bara... jag bryter dig ut nu, alltså. Riktigt irriterad blev jag. Nu är jag i alla fall klar, fyllt på torven och har lite halm ligger kvar till dem. Så jag känner bara, jag går in och andas, äter lite lunch. Jag är egentligen inte hungrig, så det är inte rätt att tappa något tålamod på maten. Utan jag bara, jag vet inte. Det var inte riktigt min dag. Hyllan in i salkammaren, foderrummet, ni vet. Den for ner med alla mina lindor också. Alltså jag bara, kände bara nu när jag kom hem och allt bara hände. Det här var inte min dag idag. Och nu börjar det bli skitkallt och halvregnigt och lite. Ja, okej. Okay. Jag ska försöka och käka och hålla energin uppe. Jag känner att det här var blå vad jag gnäller nu. Och sen så har jag tänkt att jag ska... så gå ut och packa påsar till dem också med höja. Amelie ska jag precis hos festen. Hon känner sig lite dålig här. Så hon orkar inte riktigt rida idag. Så jag får se hur jag gör om jag släpper han i skritten. Om jag får ut kontan. Jag tycker inte om att släppa en häst i skritten. Jag vill gärna ha 2, helst 3. För det är ändå så att elen ska igång och allting liksom. Jag får suga på den karamellen. Hur jag gör helt enkelt. Tänkte jag. Japp. Men lite mat först kanske. Och sen tror jag blir inne lite varmen. Jag har lite stolsfördal jag ska hänga upp på, så jag tror jag gör det nu. Jag håller mig inom mig så lite tag, känner jag. Och så känner jag så här panik för att jag... Nu har jag liksom varit all over the place. Jag klarar inte riktigt av det här när jag inte har strukturerat. Nu börjar jag fylla i köksträdgården, baljan. Den är inte riktigt klar än. Ska jag börja fylla några kär till. Sen kan jag inte göra mycket mer där. Men jag känner att jag måste göra klart idag. För jag är sån... Alltså inte perfektionism, jag klarar. Alltså jag har blivit väldigt så här, fixant när jag vet, när man börjar lite där. Och nu fick jag göra vid här med torven. För känner att det här kommer inte vara hållbart längden liksom. Det tror jag nu kommer bli rätt så okej ändå liksom. Sen tänker jag att jag måste fylla baljan färdigt så jag har det klart. Så jag har fyllt baljan. Snickarbaljor en annan dag, det ska jag inte göra idag liksom. Men så har jag kommit så långt klar så långt liksom. För jag känner att det blir liksom hattar lite där. Och sen ska jag faktiskt gå ut och hämta en skruv och fixa den här hyllan. För det är sån här, ni vet, Ikea, Billis. Så det fattar såna här pluppar som håller planen. Men den har ju gått hur bra som helst ända till nu, så bara får allting. Så jag ska gå och hämta en skruv och sätta i den så den håller, så jag kan få ut blindorna ifrån golvet. Ja. Men först äta mat. Så, nu har jag gett de andra och så tar jag in checkmate nu för att han är inte jätteglad för att gå in i jättelänge. Oj, nu har jag ställt kärran mitt i vägen här. Hoppsan.
Check i det inte lätt. Kan vi gå här bredvid katter och grejer? Vänta. Vänta lite. Oj, men gud. Ah. Så check kom nu. Ja, ah. Ups. Alltså jag är så smart, jag har allting i vägen också. Så. Oh. 190 där, mat i Kubania. Det fanns lite pellets också. Oh. Jag har inte riktigt bestämt. Vänta, jag har musik i hörlören. Jag ska bara stänga den här. Så, nu, äntligen. Jag tänker att jag släpper in här lite tidigare. Ska vi se om jag... hur jag gör med här skrittmaskinen. Så släpper han in. Jag ska bara plocka upp lite halm som har flögit här på vägen. Det var därför den stod där, för jag skulle plocka upp det. Men det glömde jag. Jag ska fixa det och tömma det också. Nu står jag i växthuset. Som ni ser, jag har varit och hämtat hela min sån här fröpåselåda. Jag har fått slänga rätt så många fröer som var gamla. Och sen har jag varit hämtat lite jord och de här vanliga plastkrukorna. Jag har även hämtat en sån här gammal låda. Men den ska så purjolök i. Men jag hade ingen purjolök. Den var tydligen slut. Jag köper mer. Men ja... planen är nu att jag ska så paprika och två sorters busktomat, gul och röd. Det är det enda jag börjar med idag. Och sen har jag satt den här. För att jag har ingen sån här bra... jag har de här men de är väldigt rostiga. Jag ska ta in dem sen när jag satt dem. Så att vi får se lite var jag hamnar någonstans här i det hela. Men jag tänkte göra det lite snabbt nu i alla fall. Då har jag... alltså nu har jag sparat fröja själv, så jag hoppas att de här kommer bli bra. Nu jag har orange paprika, gul paprika och röd paprika. Jag vill inte ha grön, jag tycker den är väldigt besk. Så jag tänker att jag sätter nog kanske... jag tror jag sätter 4 i varje, om att jag gör det. Nu har jag ju egen jord här, så att jag hoppas att det kommer bra. För jag är lite ful och kör inte så jord i år. Så jag hoppas att det kommer nog gå rätt så bra ändå, tror jag. Yes, I think so. Nu har jag satt in de här. Jag har bara sått paprika i detta här. Och här min vattenflaska som står redo nu. Och satt in det i rumstemperatur. Men jag känner nu att jag blir så stressad. Man ska bara så. Och så gör jag inte det ordentligt. Så nu känner jag att nej, jag ska ner också lämna lastbilen på service imorgon. Och sen ska jag jobba. Så jag tänker att när den är färdig ska jag köra in och köpa såjord. Nya frön jag behöver. För jag kom på att det var 2 minifrön av tomatplantan också. Så jag ska köpa mer tomat. Och lite annat också. Och såjord till tomaterna. Så det blir ordentlig ordning och reda på torpet. Men jag tänker att jag gör ett litet test här nu ändå på min hemma frön från min egna paprika jag snott. Och sen provar man annan jord. Jag ska bara testa och se om det går rent i skogen eller ej, för det kan vara rätt bra att veta. Men nu ska jag klippa mig igen. Jag ser ut som en skitlott och jag bryr mig inte. Jag ska in i affären och handla lite mjölk, bröd. Och sen ska jag även handla, för jag tänkte att vi skulle ha varma mackor i ugnen idag. Det får räcka med det idag. Så jag tänker att jag ska handla... typ lite toastbröd, skinka, en ny ost, det var inte jättemycket ost kvar. Ja, lite så. Johannes, han kom precis hem från skolan. Han har tagit vaccination idag. Och det gör ont, sa han. Ja. Men det gör inte ont när du tog det, va? Nej. Ja. Och ett litet plåster. Jag har pissvund. Ja. Ja. Okej. Det är som en klumpa. Du får nu gå och vila nu, det är jätteilla. Ja, det gör det verkligen. Ja, du får gå och vila. Tänder du lamporna i storrummet lite? Det har börjat bli mörkare nu. Jag har förberett lite mackor till oss. Ska värma mackor sen, Johannes, ugnen. Goda mackor. Och sen, jag ska gå ut och bestämma för att jag ska låta käkmet gå i skitmaskinen. Och sen ska jag
Jag funderar på om jag ändå ska köra ner Johannes en snabb sväng till Blomsterland och köpa sojor och lite mackor, annat. Mackorna! Ja. När vi får äta mackorna. Ja, men jag tänker att vi kan väl äta dem inte riktigt än. Inne. Jag ska ut till Helix Mat först. Jag vill ha. Ja, gott. Snabba dig. Men du kan ta banan eller äpple så länge. Jag måste äta. Nu. Sätt igång ugnen då. Alltså jag måste äta nu. Sätt igång ugnen då. Ja, vad gör man det? Med huvud alltså. Mm. Vänta. Det är inte den. Inte den. Det är någonting med de här röda. Ja. Mm. Sätt den på 175 grader. 700. 175. Ja, men jag vet, men jag gör aldrig med detta i hemkunskapen, så jag kan ha det. Vad sa du? Kan du ta det? Då lagar du mat till mamma nu, va? Slipper jag. Ja, det gör jag. Men det är lite fel. Vänta nu, vad gör du nu? Oh, den ska på, den ska på. Så. Alltså, jag går ut och släpper chick med skitmaskinen så länge. Alltså, jätteont gör du. Alltså, men jag ljuger inte. Det är så synd om dig. Ja. Kolla in solnedgången, så vackert. Jädrar vad skarp den är. Oj, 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 vad fint. Okej, nu springer han i skiten. Det hör ju inte till vanligheterna, okej. Vad gör du i fejsen? Va? Springer du? Jag sa var lite skit sen sist, har jag glömt plocka ut. Men jag ska inte ta det nu, utan jag ska... inte... Jag tar det nej, imorgon eller någonting. Men han står där så tänkte jag att jag skulle springa in. Och han hade skett lite i boxen så tänkte jag ska passa på och... vad händer nu här? Man vågar fan inte se vad det är som händer. Jag tror att jag ska sänka ner den lite för jag tror att jag har spelat upp den lite för mycket. För han kände, för det är därför han springer. Ta ner den halva där. Så, den är lagom. Ja, som jag sa. Jag ska springa och typ lite skit in på natten. Alltså, ja, vi ska äta kvällsmat nu. Mackorna är färdiga. Jag kallar på Johannes tre gånger nu. Han gör det helt annat. Men vi ska bara ha enkel kvällsmat. Varm macka, lite gurka, matsalt på och citronvatten. Japp, nu ska vi äta. Nu är det extremt mörkt. Oj, nu går det tappa någonting. Mattias är hemma. Vi ska... kolla uttaget på baksidan av stallet. Men för att kunna göra det så var vi tvungna att släcka ner hela belysningen på stallet och butiken. Så nu har vi en fetefin lampa, en pall och en elektriker som är på väg ut. Oj, vad ska jag ha då? Så, man ser dig bra i alla fall. Du har reflexkläder på dig. Och det här var ju roligt när man släcker ner halva gården. Väldigt mörkt och tråkigt nu. Jag hoppas att vi kan lösa bekymret i alla fall. Här är ett bekymmer här bak. Vi har ett uttag. Jag tror ni kan se det här för så bra. Det är så. Ja, det har trillat ur. Och... ja, och sen så har vi då en sån rörelsedetektor som inte går igång längre. Och vi brukar ha en julgransbelysning på enen. Och jag tror att jag har råkat dra ut den ett par gånger där släden så att elen har nog gått ur dosan eller ur lampan. Något av hållen tror jag. Vi får mecka lite här och se om vi kan hitta problemet. Mm. Vi har hittat problemet. Ena kabeln har gått av så det var inte så svårt. Jag har nu dragit för hårt. Så att ja. Så nu kan vi koppla i kabeln och så förhoppningsvis så går vår sån... rörelsedetektor och lampan där igen. Jag vet inte vilken lager det var. Köpa svart massa. Sen, okej. Vi hade sån otur för skruven satt så hårt. Alltså de hade typ argat på det här. Vi skulle byta lampan på ett av de här tornen vi har inne eller där vid lilla grinden. Och den satt så hårt och den ena så sprack sönder övandelen. Så Mattias får gå ut och laga den med Sikaflex. Vi hade bara vit så länge så vi fixar det bättre med svart än annan då. Nu ska vi tända igång vår belysning igen i alla fall. Ska vi göra
kan vi få igång den igen då. Så kan inte är så... Ursäkta. Så. Va? Jo, nu. Ja, det är den gamla som tar tag innan jag kör igång. De tar tid. Ja, okej. Okay. Ja, strunt samma. Jag skulle veta här, det är den vi skulle byta lampa på. Men ja, det gick ett hål där uppe. Så måste jag få laga den så det inte regnar in igen i alla fall så länge. Får vi göra nu, en snabb lösning. Och så får vi fixa det lite snyggare sen. Japp, så kan det vara. Mattias sa alltså det. Alltid när vi ska göra någonting så går det inte lätt, nej. Så får man något annat på vägen också. Så, nu gick de igång i alla fall. Lamporna. Nu lyser de. Det är lite skarpare ljus i dem, men... Så, nu går vår sån här rörelse. Nu är det här inte mörkt. Vi har en där vid ljusestacken och en här. Nu är det inte mörkt längre om man ska gå ut med. Du är duktig! Är duktig? Ja. Så, nu äntligen är jag på väg upp till övervåningen. Men en kaffe latte. Och nej, nu släcker jag. Alltså det här går inte bra för mig idag. Alltså jag vet inte vad detta är för dag. Ingen aning. I alla fall, jag tänker så här nu att... jag tänker att jag får avsluta vloggen här nu. För att jag tror att jag har väldigt mycket material som vanligt. Och jag hoppas verkligen att ni orkar titta så länge nu. Eftersom jag gör långa vloggar. Och kommentera gärna om ni vill ha långa vloggar eller korta vloggar. Ni får jättegärna tumma upp videorna. Så jag vet att ni tycker om det vi gör liksom. Då blir jag väldigt glad. Det är lite så här roligt liksom. Sen tänker jag att vi kan, som jag sa till er innan, kan hjälpa oss att sprida kanalen så vi kan bli lite mer prenumeranter kanske, så det går lite framåt. Men jag tänker i alla fall att det får vara nog nu för kväll, för att jag måste redigera den här vloggen om jag ska få uppdatera imorgon också. Och pausa lite och koppla av. Typ princip att det är hela dagen känns som. Jag är väldigt trött nu känner jag. Men jag ber om ursäkt om inte vloggen har blivit så här jätterolig. Och jag kan inte ha varit så jättepig och så. Men ja. Jag känner väl på sist att mitt humör har inte varit så här jättepå topp. Men så ens liv går ju så här upp och ner. Och det är ändå saker på vägen och så här liksom. Så att ja, så är det ibland. Men ni får ha det bäst i alla fall. Och så syns vi snart igen. Hej då!